Där kommer till missionens 146 dag. Jag är ute på rek mot Ndjamena. Så vi ska kolla hur vägarna ser ut. Så vi ska ut så småningom åka på konvoj till Ndjamena. Klockan är 46 på morgon. Det är 27 grader varmt. Vi har kommit ut i det fria. Ett helt ofantligt ljudliv här. Det är fåglar, flugor, paddor, åsnor, kameler. Ja. Solen har precis på upp. Idag så verkar det bli lite molnigt. Så om man har tur så blir det kanske inte mer än 33-34 grader. Det har blivit otroligt mycket grönare nu sen i mars när vi kom hit och åkte samma väg. Här provar vi. Det är kvart som vi räknar revej. Ska jag lägga upp.